Toodaloo and welcome to my home. Idag, kära vänner, är det dags att göra en video som Katalea här, alltså som hon har tjatat genom åren. Och som hon har längtat och längtat och längtat. Men det här är en grej som vi har känt så här, aldrig i livet. Alltså oavsett så här, om man har råd eller inte. Det här är då en Magic Mixi. Folk har kanske sett dem på TikTok. TikTok gick de, alltså de gick varma på TikTok. Varenda unge vill ha såna. Och vi kände liksom så här, ja men den här kostar liksom, jag tror det är 1000 kronor. Ja, alltså nej, över 1000 kronor. Men alltså 1000 spänn. Ja, och vi har alltid känt så här, alltså är det, nej det är inte värt 1000 kronor. Så vi har sagt till Katalin, nej, nej. Vi har sagt nej, nej, nej. Men nu är det som så här, vi känner samtidigt att vi skulle kunna göra en video på den här. Ja men inte bara det, alltså vi känner ju så här, vi vill gärna ta reda på, är den värd? What's the fuss about? Ja men precis, så vi tänkte vi köper den här för 1000 kronor. För att eventuellt bespara alla er andra föräldrar där ute och helt enkelt ge en ärlig åsikt. Är den värd 1000 kronor? Ja, det ska vi ju se här nu, en ärlig åsikt. Ja, bara för jag kollade på en tutorial på hur man öppnar så ska det finnas en lucka där man ska ladda så att det kan komma mistor där innan. Ja, alltså det här är ju typ en slags unboxing av en Magic Mixi som tydligen har så här 50 plus sound and reactions. Man ska tydligen föda någon litet barn, bebis på något sätt. Ja, kan inte du berätta lite, vad är det här? Jag fattar ingenting. Ja, det här är typ som en liten häxa. Eller typ, fast som typ gör typ olika saker. Fast här så är det namn. Och där så är det kristall. Och där så ska man skriva namn på i vatten. Den, och sen när man gjort klart alla de stegen så kommer en sån där ut. Och så ska det till en ryka och massa grejer. Så det är en häftig leksak, absolut. Men samtidigt känner vi, är den värd 1000 kronor? Det ska alltså, vi helt jag kan ju säga direkt att det är absolut inte. Det krävs väldigt mycket för att vi ska tycka att den är värd. Så vi är ganska hårda. Men vem vet, vi kanske blir förvånade. Jag tycker att man kan ha roligare för den slanten. Jag tänker så här, plast. Ja. Okej. Ja. Vi får se. För er som inte har fattat, den här videon är inte det minsta sponsrat. Nej, utan, nej. Och därav alltså, vi har betalat för den här och vi kommer liksom vara 110% ärliga. Det är en video som jag kan tala om för er att när den började, alltså Katalin, du såg den första gången så har du tjatat. Så det här är något Katalin verkligen vill göra som hon har velat göra jättelänge. Och jag tror det är många barn där ute som även de har tjatat på sina föräldrar. Det tror jag. Men... så nu ska vi i alla fall kolla, men jag tänker, ska vi ta och öppna plasten lite och det finnas någon bruksanvisning. Ja. För den verkar ju lite komplicerad. Det ska göras i något visst steg. Den måste laddas lite innan det ska komma rök. Och jag vet inte riktigt. Jag är jättedålig på sånt där. Ja, jag med. Så det här för en gångs skull ska vi faktiskt ta och läsa bruksanvisningen. Det här funkar det. Ska jag hjälpa dig? Ja, tack. Ska vi se bara. Jag tror att vi kanske får ta en liten sats. Är det som plast här på kanten? Ja, kolla, det är här. Där. Nu händer det något. Oj. Men vi borde nog öppna upp den med ur från kartongen. Ja. Men ska vi ta och kolla vad som är här i först? Ja. Först så börjar jag med en sån här som man ska ha i vatten i. En potion. Ja. Ja. Känna kvaliteten. Okej. Och sen instruktionsbok. Jaha, då får vi se då. Det här kanske är något danger. Important information for parent supervisor. Please turn over. Det står bara här att misten, den här röken, kan ha en significant odor. Typ. Okej, okay, det kan lukta lite. All lukta någonting. Jag vet inte vad. Ja, men jag tycker det är fett konstigt att blanda in så här rök i en... alltså det är lite konstigt, det är lite nytt så där. Vad vill ni för skoj? Ja, det här är påfyllpack, men visst. Gud, kolla, det är något... det är något, ska jag öppna allting eller? Men då vet jag inte vad det är. Vi lägger det vid sidan så hittar vi instruktionsboken helt enkelt. Här är en låda till alla saker och ingredienser och namnlappen. Jaha, du har ju världens koll. Mm. Jag fattar ju ingenting här, okej. Okay. Ja, här är alla stegen i den då. Ja, okej. Okay. Och se vad det finns mer för något gott. Laddare. Ja, det måste ju då laddas i 60-90 minuter innan man kör så att den kan bilda rök tydligen. Aha, så vi måste ladda den innan? Ja, men precis. Okay. Och här så är en liten lucka som man kan öppna och ladda. Så man kan sätta på mist. Ja, där kan vi ladda och där kan man sätta på röken. Det är inget kvar, men jag tänker att det är såna här kartongskjuta flöjter här, Katalea. Som jag tänker att jag hjälper dig med. Och sen här i har vi då själva...
ja, men själva, vad ska man säga, potion där ändå våran, ja, docka eller djur ska födas. Så man ser ju, alltså den verkar ju lite komplicerad ändå. Det verkar ju inte så någon enkel, man ser att det är någon slags mekanism där på sidan. Det är någon, alltså, där ser man också någonting som antagligen man ska ha, ser du magnetkontakter typ? Ja. Något sånt där, alltså den verkar ju ändå komplicerad. Vad är det här? Det är ja. Nyckel till något. Ja. Det här är instruktionsbok så man kan se alla steg. Så vi tänker vi ska ta och stoppa den här på laddning i ungefär en timme. Och medan vi gör det så passar vi på att läsa instruktionsboken. Nu har det då gått en timme och vi har haft en liten lunchpaus. Ja. Så nu tänker jag att snart är det dags, eller nu är det dags. Vi har då laddat upp den, så att vi vet att den är laddad. Vi har även läst instruktionsboken, så för den var ganska krånglig. Ja, alltså, den, alltså att läsa instruktionsboken är jättekrånglig. Men man fick en sån här, det här är instruktion för mig. Ja, men lite enklare, lite mer bilder liksom här. Lite mer så här, om man inte är så smart. Och så typ starta, och här står 1, 2, 3, ganska ja. Enkel. Och när vi då packat upp allting, så ser vi då här att det finns 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Men någonting som var bra som vi faktiskt tänkte på, det var ju det, alltså, kan man bara använda den här en gång så är den absolut inte värd 1000 kronor. Absolut inte, men vi såg faktiskt att den här kan man återställa. Alltså om Cataleya vill leka med den här när det är färdigt, ja. Första gången, så kan du bara så här återställa den och där. Och man får med en... Det här undrar jag vad det var, det är något liquid, något flytande här i, och det är då alltså... Så man kan få rök en gång till. Ja, ja. Precis. Och det tror jag är typ någon sån påfyllning, och sen så har man även den här, och den här nyckeln ska man till och med kunna använda för att skruva om den så att man då kan använda den en gång till. Skitkul. Då vart det ju lite mer värdefull om man kan använda den mer än en gång. Ja, men du kan ju bara använda den en gång till, tänker jag. Ja. Då, jag vet inte om du, ja, men sen kan man köra utan 500 rök. Per gång, jag tycker inte att det är värt. Nej, men sen kan man ju, alltså utan rök, du kan ju fortfarande leka med den och den blinkar och sådana här låter och sådana grejer. Så det kanske, vi får helt enkelt se, vi går in med open mind här, vi har laddat upp allting. Till att börja med så har vi då nummer 1, och här är det då bara vanligt vatten vi fyllt på. Ja, bara för först, om man vill ha mist, och där vill vi ju ha, då man öppna här och sätta på create mist. Ska vi sätta den på där? Ja, kolla där. Där ja. Och här kan man då och se om jag kan få där. Nu kan man då välja om man vill ha create mist eller spell no mist eller oft. Så nu har vi den då på create mist. För nu ska vi då ta och köra igång på riktigt här då. Japp, så först så börjar vi med hela. Och steget kommer vara som så, man liksom man häller i, man kollar, man lyssnar och sen när man vill gå till nästa steg gör man så här 1, 2, 3 med den här staven. Ja, först så börjar vi med vatten. Okej, vi kör igång då. Det låter. Vänta lite. Det är inte vattnet som låter, det är maskinen som låter. Vänta. Nu, knack. Nu låter det som så här. Ding, ding, ding. Och då säger det att man ska knacka 3 gånger. Okej. Okay. Nu så börjar vi börja med 2:an. Ja, vi väntar lite tills den låter klart kanske. Men lyser och grejer, det är det som är så tråkigt, ni ser ju inte. Nej. Alltså det är, vi har ju studielampor här, men den här ska lysa och greja. Ska den där? Ja, den löser ju. Grönt här såg jag inuti. Jaha. Mm. Nu, 2:an. Okej. Okay. Mm. Och du kan ju det här, jag låter dig. Sax. Jajamän. Här. Var försiktig bara så du inte skär dig. Den puttrar och bubblar lite. Ska jag hämta en stol till dig så du ser, för du är lite kort. Ja, tack. Bara så du får vara på. Nu vart den lite tyst här. Åh, det här ser ut som så små badsalt. Ja, ja. Och då ska jag stå. Vänta, jag puttar dig lite hitåt. Oj, nu börjar det lysa där inne. Du får ta ut och hälla i resten. Blanda. Lite roligt är det ändå, eller? Det är spännande. Ska man
Nu. Nu med trean. Jag tror man ska vänta lite. Man ska nog inte ha för bråttom. Vi vet, det kanske händer något. Ja, nu puttrar den igen. Nu är den nog redo för nästa. Ska du visa? Det är stjärnor. Okej. Okay. Aktien inte åker ut nu bara. Ska mamma hjälpa dig öppna så kan du hälla i kanske. En stjärnbadbomb. Ja, det ser ut som en bad. Visa kameran. Oj. Titta. Man måste blanda det när det löses upp. Han knackar ju. Det här var lite kul. Ja. Nu är fyran en fjärr. Ja, nu vattnet har ju blivit gult där inne. Jag tror det kan röra om lite mer så att den där löses upp helt. Okej. Vad är nästa grej för något då? Försök att visa tittarna så de också får se innan du kastar i den. Bara så de får se, för att folk är jättenyfikna här. Vi gör ju en liten potion just nu och nu har vi någon slags... Fjäder. Någon slags... Ja, vänta. Det stod när du sa att det skulle knacka. Men du kanske nog stoppa in den där. Vänta tills den lös upp. Åh, den löses upp! Men jag ser ingen mist än så länge, men det kan ju vara som så att i början så ska han liksom göra själva potionen och sen ska den börja ryka. Ja. Varför är det här så kul för en vuxen väl? Jag vet inte, den är ju ganska häftig ändå. Ska man nu in med femman, den blomma, blommebadbomb? Jag tror vi kör i femman innan vi knackar nu så att vi hamnar i rätt steg, annars kommer den nog öppna sig ett steg för tidigt. Okej, okay. Vad är det här för något då? Visa tittarna. Mm. Ja, en blomma, för att nu stod den, vi skulle knacka, sen har jag i nästa. Nu har jag i blomman. Mhm, ja. Du vet ju verkligen vad du gör, Katalina. Jag blir helt chockad här. Ja, du vet, jag vet allt. Ja, det gör det, va? Saker. En riktig så här häxbrygd, alltså. Mm. Är du en häxa? Ja. Är du en häxa? Alltså Katalina har ju nördat ner sig ordentligt. Hon har suttit och kollat tutorials på YouTube hur man ska göra liksom. Wow. Men jag är lite osäker det här med tappandet, om vi har råkat hamna ett steg före. Det tror jag inte. Tror du inte det? Nej. Okej. Är det den som kommer göra att det ryker, eller? Kanske. Efter man har haft det namnet då. Händer något? Ja, det puttrar. Och vad är det? Någon slags diamant eller vad? Nej, kolla! Kolla! Nej! Det ryker! Ring brandkåren! Det luktar inget i alla fall. Lite. Wow, kolla vad häftigt. Nu är det från ingenstans. Ja, det börjar rika. Det kommer ut i hörden här i alla hörd. Och... Wow. Vad häftigt. Ska vi ha... Nu ska vi ha i. Jag hör att det bubblar. Tänk om brandalarmet går. Nej då, det är ingen fara. Och så måste du röra. Uff, ja okej, okay, det luktar. Det luktar bränt. Gör det? Ja, det luktar jättestarkt. Det luktar typ bränd... Såhär vape, vet du. Jaha. Nu måste vara beredda på att det kanske, den kanske händer någonting snart. Åh! Oh! Bra jobbat! Vad hände? Det var cute! Men lukten var bränt, det luktar. Ja. Den vart född, Katalina! Ska jag försöka? Det luktar lite så här bränt papper typ. Gör det. Men vad är det här då? Jag trodde vi skulle ha i det. Här ska man skriva namnet på. Tydligen, sa Katalina. Uff, vad det luktar. Ja, alltså, det luktar... Ja, Doris, jag tror man skulle ha i den här med. Men, vi var ett steg. Vi knackade en gång för tidigt. Förstår ni vad jag menar? Åh nej, han gråter här nu. Nej. Jaha, där. Du måste ta bort det. Det är en belly cord. Fast. Nummer 10. Här finns en
on-off-knapp. Ja, jag tror han är on. Har ni på? Titta, vad är det en pojke eller flicka? Flicka. En flicka, vad gör... Ja, och det är lite så här som man... Man kan ta på dem på olika ställen, så låter de olika. Så det är så här, det är ju leksak ändå. Åh. Ska jag bara ta bort den här? Och kolla när jag så här. Åh, och så får man kolla, för jag tror att tar man på olika ställen är sensorer i leksaken. Kolla hans stackars ben här. Oj, oj. Han... Får böja upp dem lite. Oj, han är ju... Det är läcker. Ja, det var jag när jag skulle... Han ska ju vara... Han fes! Kolla. Så, titta. Vad heter hon då? Hur vet vi det? Ja, det är ju Kataleje mamman, så det är du som får döpa flickebarnet. Stina. Heter hon Stina? Ja. Mm. Och här får man skriva Stina också. Mm. Men hallå, vart försvann allt vatten? Det ligger nog på botten, man får nog tömma den på något sätt. Jag tror inte det löstes upp magiskt. Jag visste inte hur den här funkar, men tydligen så är det så. Alltså den är ju väldigt komplicerad måste jag säga, men liksom den kommer... Nu börjar han! Kan jag göra en sån här själv? Ja, det var hela den här som flippas. Den har liksom bara tippat ut all vätska i... Den har liksom så här... I kopp. Ja, det var lite vätska, ja. Men det här var ju inte så bra att ha blött där, tror jag inte. Åh, vad det luktade bränt. Ja. Tror inte att det ska börja brinna om ni köper en sån här. För det ska vara så. Och det stod warning, det ja. Kan lukta. Ja, men alltså, det här går ju att använda i alla fall en gång till med rök. Men alla potions och allting är borta nu, så det funkar ju inte på samma sätt. Nej, utan då är det ju bara att man, det kan vara kul med röken en gång till. Ja. Och sen bara att man rör runt och sånt. Och så har man en stor kittel som man helt enkelt kan leka med. Men jag vet inte vad jag tänker. Va? Man kan ju köpa någon billig badbomb om man vill att barnet ska få leka igen. Ja. Ja, man bara köpa en liten badbomb och ha i, så det bara puttrar lite. Ja. Eller om man gör badbomber själv, det är jättelätt. Och sen för vissa får man ju behålla den där, och den där är ju ungefär som de här, inte Tamagotchi, men det finns ju Furbies eller något så heter de ju. Lite liknande dem liksom. Vad den var söt. Mm. Och den var ju ändå så jag kan ta och visa så här nära. Alltså den är ju liksom, den är väldigt, väldigt söt. Klappar han på huvudet? Jag kan se klappa på huvudet. Oj! Ungefär. Ja. Alltså den var gullig och den får man ju förvisso behålla, men samtidigt 1000 kronor, jag tycker det var häftigt. Ja, absolut jättehäftig grej, men alltså ska jag säga, är den värd 1000 spänn? Absolut inte. Nej. Alltså man kan istället rita en loppa. Jag tycker det är roligare, hemmagjort, hemmabygge. Ja. Gör en loppa. Ja. Ja, men hela tiden, typ när jag var 5 och när den här kom det ut, då så försökte jag göra min egen, men det gick... Ja, vi har ju köpt den här billigare versionen för typ 299, men den rykte ju inte och sådana grejer. Nej, det var inte samma. Och det, jag tror nog att de flesta barnen vill ju ha det här att det ryker, för att det är ju där de visar på reklamen. Ja. Sen finns det de här små, men det är inte samma. Det är inte samma sak, men ändå, det var en rolig leksak. Känner man att man har pengarna att lägga, nu vet ni i alla fall vad ni får. Ni vet hur det går till, ni vet hur man gör och... Ja, fast en dålig sak är att boxen avslöjar vad man kommer att få, en typ sån här rosa. Ja, du vill att det ska vara mer en överraskning. Ja. Ja, så där hör ni. Kataleja är besviken här. Ja, hon vill att det ska vara en överraskelse. För på boxen stod det ju så här, vilken gubbe du får. Och... Ja, men samtidigt så måste vi få välja lite vilken leksak du kanske får om du inte vill ha annars. Ja, fast jag gillar när det är surprise. Ja, men vi är lite för mystery box och sånt. Men kära vänner, om ni tycker om när vi gör såna här unboxing och testar olika saker i videos, ta gärna väldigt gärna och tumma upp videon då. Prenumerera så att du inte missar när vi släpper nästa äventyr. Så tar vi sig då för någonting, Kataleja. Till liv!